varmt välkomna till presskonferens efter Gais mot IF Brommapojkarna 2-1 med 3012 betalande åskådare. Trevligt att ha er här. Vi gör så i Gais att vi låter alltid bortatränaren inleda. Så Magni, en summering ifrån dig av vad vi har sett. Ja, tung förlust. Börja med att gratulera Gais till 3 poäng. De stänger matchen väldigt bra. Det är bra. Så med våra tidigare matcher som har varit jämna, då är motståndarna som blir betydligt skickligare in i offensiva straffområdet. Det är det som ganska bra. Man börjar ganska bra första 20, sen när målet kommer och då tappar vi lite och de kommer in i matchen och betydligt triggare målända matcher. Och så är det nästan med resten av första halvleken. Sen i andra halvlek tycker jag vi kommer ut och lite högre positionerna kommer och kan sätta lite mer press på dem och skrabba 2 bästa chansen. Men det räcker inte och Gais vinner 2-1. Det är från Magni. Theo, är du sugen på att lägga ut orden? Ja, det är klart. Igen, man slås av den grymt starka karaktären som finns i laget. Där vi går in i matchen med en hel del nytt. Johan avstängd bland annat, som har varit en viktig spelare för oss under sin korta period i klubben, men har tagit sig en ledartröja på något sätt, både på planen och utanför. Det hanterar vi bra och sen hände det väldigt mycket saker på kort tid där i första halvlek med Patrik. Det var ju lite rörigt och att laget ändå kan hitta en möjlighet att samla ihop sig och få hyfsad struktur och grejerna och se till att vi sitter här med 3 poäng, det tycker jag är oerhört starkt. Jag har plussat för karaktären många gånger innan och det visar sig på många olika sätt. Idag visar det sig på det sättet också. Så att, det tycker jag är oerhört glädjande. Vår första halvlek är bra. Också glädjande att vi... Alltså det är så bra med de här spelarna och personerna att när vi pratar om saker och ting så händer det. Inför denna matchen så visste vi att vi kunde göra lite grann mer i offensivt straffområde. Vara tydligare, vara mer konkreta och instinktiva där inne. Och det fick vi se i första halvlek. Framförallt. Så att, ja, bra, ett steg framåt. Men det är fortfarande så att vi lite grann söker och lite grann famlar efter den här riktiga stabiliteten som vi förmodligen kommer att få jobba med den situationen ett tag till under våren. Ja, det kanske inte är från till hösten så vi hittar rätt med alla bitar, men vi strör oss i rätt riktning. Och i den här processen så får vi nu leva med att vi pendlar, svänger lite grann i våra prestationer under matcherna och från match till match, men mestadels bra, ja. Har du hunnit få något besked hur det var med Ruben? Ja, men det är lite för tidigt att lägga några prognoser och sånt på det. Utan, han skulle tackla runt en spelare där och det lyckades han med. Men det kostade på lite grann på muskeln där, så att, vi får se lite grann. Men han kunde inte spela vidare, det gick inte. Ja, ni har hört gentlemännen spontana. Och på Gais presskonferens brukar det vimla av frågor och finnas mäktiga svar. Så det är bara att köra. Du inledde med en fråga innan presskonferensen som kanske kan besvaras nu. Ja, jag tänker mer på hur jag skulle tappa ganska mycket andra för att vara utslagna och springa det första. Ja, man kan fråga sig hur Tyskland kan tappa 4-0 på Sverige på 30 minuter också. Det finns många mysterier i världen som handlar om fotboll. Vi möter en duktig motståndare. Det är väldigt mycket, extra mycket nytt i vårt lag under andra halvlek. David Björkryd kommer in, Kalle Svensson spelar. Så det kunde ju stått 4-0 och det kunde mycket väl sluta 2-2. Ja, visst är det konstigt. Ja, så är det. Det är bara att komma på fler matcher så ska du se fler saker som händer säkert. Välkommen.